2015 gick Luleå Hockeys damer ihop med Piteå-laget Munksund Skuthamns SK och fick därmed både ett herr- och ett damlag i Sveriges högsta ishockeyserie. Tjejerna blev svenska mästare redan under sin första säsong och nu siktar klubben på total jämställdhet. Jag tycker att Luleå Hockey är en förening som gett oss väldigt bra förutsättningar att utvecklas i en fin miljö. Allt från faciliteter, fina omklädningsrum till att vi har bra stöd runt laget, medicinsk personal och så vidare. Sånt som inte är en självklarhet i damhockeyn i Sverige idag. Vi försöker se möjligheter och jobba hårt för att synas och marknadsföra och vara stolt över våra damspelare. Och det vi har gjort nu är att skapa förebilder för de unga tjejerna, och vi vill att mycket tjejer ska börja spela hockey och ser om det här och hör det här och en del av det här, så tror vi att sporten kommer växa otroligt mycket i framtiden. Faktiskt senast igår så fick jag uppskattande ord och ja, nästan hyllningar på apoteken jag var och köpte lite plåster. Så, ja, men det är kul att känna att vi är uppskattade. En sak som klubben bestämt är att Luleå Hockey alltid ska representeras av både herr- och damspelare i offentliga sammanhang. Som olika sponsorträffar eller som här när barnen på Sundeby sjukhus fick leka med sina hjältar. De senaste åren så har vi ju varit med på alla sponsorgrejer tillsammans. Om det är arenan eller om det är ute på ICA eller ja, men här på lekterapin så försöker vi ja, men ha 50-50 egentligen, att de spelare och herrspelare kommer och visar upp sig. Och Luleå Hockey har gjort ett fantastiskt jobb där. Man gjorde en stor satsning just för att öka intresset bland unga tjejer i stan och se till att de får förebilder och sen ska kunna generera att fler tjejer vill börja med ishockey. Jag tror bara det är positivt. Vi var ute på sjukhus tillsammans med herrarna. Att vi visar som en enhet, det betyder faktiskt också mycket för de som ser oss, att vi är en klubb. Om jag jämför Schweiz här med Sverige, det är en jättestor skillnad att en herrarklubb står inte så bakom en tjejlag som här i Luleå Hockey. Det här är ju någonting unikt inom damhockeyn. Men för mig är det ju en vardag. Men så fort jag pratar med någon annan så wow, vad ni gör bra saker. Och för jag är så här att, jag menar, inte det naturligt? Ska man inte vara stolt över både dam och herr? Det känns som att det finns en genuin respekt och Luleå Hockey har tagit stora steg för att öka jämställdheten inom idrotten. Och det är något som jag är väldigt stolt över att få vara en del av.